Sebastian. Hej! Vad gör ni för något? Du, nu sitter vi och fördelar uppgifterna här. Vi är full igång med förberedelserna för jul. Så att bakom mig här inne på torget så dekorerar de för fullt. Och sen så är det en massa olika ungdomar ute som jobbar och ställer i ordning. Ja, det är spännande. Det är roligt. Okej, men då går vi och kollar lite grann vad de gör för någonting. Gör så. Spännande! Hej! Tjenare! Vad gör ni här inne? Vi håller på och ställer i ordning ett rum för Rush of Fools när de kommer hit så att de ska någonstans och hänga och ta lugnt och skönt och sådär. Nu de ska spela. Så då ska ni fixa lite fint här inne av ett klassrum? Precis, vi har burit ner lite soffor och lite bord och så ska vi väl dekorera lite grann. Kommer att komma lite mer där. Softa grejer under veckan. Hej, vad gör ni för någonting här? Hej, vi dekorerar inför jul 2010. Asså. Ja. Jag ser att det är massa kvistar och ja, grejer. Det blir fint. Ja, absolut. Vad är det för något speciellt tema ja. I år? Temat är träkoja. Okej. Okay. Men det är ett ganska vitt begrepp. Det är liksom mer en känsla vi vill få fram. Ett mysigt klubbhus liksom. Okay. Som vi tillsammans bygger så att alla kan komma hit och ha gemenskap. Är det mycket jobb för att ställa ordning allting? Och... Det är mycket jobb för att ställa ordning allting. Men vi har haft otroligt mycket och bra folk och medarbetare i år. Så det är inga som helst problem känns det som. Hej. Vad gör du för något? Jag håller på att göra en tjejpulser till tjejworkshoppen. Okej. Okay. Är det någonting du rekommenderar att komma på som tjej? Absolut, det kommer bli grymt. Bästa hittills tror jag. Vet du ungefär vad som kommer hända tror du? Oj, ska se. Det är mycket undervisning, mingel, olika talare. Så det kommer bli jätteintressant. Men det ser vi verkligen fram emot. Ja. Då får du lycka till med fortsättningen. Tack så mycket.